Jo då, jag vet vad ni alla tänker. Ni kanske inte skriver i kommentarerna, ni kanske inte liksom pratar mycket om det. Det kanske aldrig är någon som har sagt det till mig. Men när ni kollar på mig så tänker ni, den där killen, han har sportat ett helt liv med den här kroppen. Precis så tänker ni. Jag vet det. Jag vet att det är många som inte tror på mig när jag säger det här, men från att jag var typ barn till 15 års ålder så sportade jag extremt mycket. Alltså jag var en sportunge. Eller, sport. Det var liksom, det var mest jag som var nedtryckt i olika sportutrustningar av min mamma och pappa och stod på en plan och väntade på att bli nedtacklad. Men det räknas tydligen som sport. Va? Spelar du hockey eller din jävla hockeybög? Det var det här jag aldrig fick ihop, för att jag vet att när jag spelade hockey, då blev jag kallad hockeybög av dem som inte spelade hockey. Men när jag väl hade slutat med hockeyn, då blev jag kallad bög av dem som spelade hockey. Så... Men det var ju inte en ovanlig kommentar att få när man satt i omklädningsrummet med massor med hockeykillar och alla satt och tuggade tejp som tuggummi och inte tvättade sina suspensarer. Snälla, tvätta era suspensarer. Det är äckligt. Just fan, sen så kom det in två, när vi var typ 13 så kom det in två tjejer till hockeylaget. Och då tänkte jag ju liksom, nice, då kan man ju umgås med någon som inte pillar sig på pungen varannan minut. Så jag började hänga med de människorna. Och det jag aldrig fick ihop då, det var ju liksom när jag började hänga med dem. Då fick jag ju då kommentaren: ha? Hampus, ska du börja hänga med tjejerna nu? Är du bög eller? Va? Nej, eller vad? Jag var... De... Men när jag spelade hockey, då var jag faktiskt ganska bra hjälp i laget. Jag var ju inte bra på att spela hockey. Men jag ska visa er, jag var högerback. Och jag var väldigt, väldigt kort. Och jag var ju liksom så kort när jag var liten, så jag gick ju till magen med dem jag spelade med. De kunde seriöst missta mig för hockeypucken. Alltså jag var Magnus Uggla i hockey, fast utan talang. Så att helt seriöst så såg inte de mig ibland. Så att när de då körde rakt mot mig och de hade pucken, då fungerade jag som en stoppkloss. Så att de bara körde ju rakt över mig och ramlade på mig. Så man skulle ju kunna ersätta min position med en sten. Men jag var bra hjälp. Jo, men jag spelade då hockey i många år. Men det var ju dock innan folk började få hockeyfrisyrerna. Så alltså alla som spelar hockey idag, som jag ser, de har liksom långt, långt hår, oftast fett hår, som går långt och så bakom öronen och så ut lite här, ner här. Så det går liksom som en lång... Jag vet inte vem. Dock kan ju inte jag klaga i med att min frisyr ser ut som en PSA-kvast på crack. Och det här gäller ju liksom 90% av alla som spelar hockey har ju den här frisyren. Jag tror att det kommer ifrån att de vägrar ta av sig hjälmen efter träningen. Så att de tar aldrig av sig hjälmen. Så att när de då har tränat och är svettiga, så bara vägrar de ta av sig hjälmen. Kalle, ta av dig hjälmen. Nej! Kalle, ta av dig hjälmen, du är svettig efter träningen. Det är ju jätteäckligt. Och du behöver ju klippa dig också. Du har haft den här hjälmen på en hel månad. Ta av den! Nej, den är min, jag tänker ha den på. Av med den. Jag tänker inte klippa mig av. Nu, nej. Dock älskade jag att spela hockey som barn. Jag tyckte det verkligen var svinkul. Och alla sporter jag gjorde, det är väldigt glad över att jag fick göra. Men det läskiga med att spela sport, i alla fall som barn, det är alla galna, eller inte galna, men läskiga sport- och morsfarser. Farsor och morsor som spelar sport, morsor och farsor till barnen. Jag förstår att föräldrarna vill sina barns bästa när de ska spela match. Jag fattar att de vill att de ska kunna vinna, så att de hejar ju på. Men ibland så tror jag fasen att föräldrarna har bettat med pengar på sina barn. För att det går vill till. På läktaren. Så när man stod där, 12 år gammal, nedtryckt i en jädra sportdräkt, och bara stod på planen och var livrädd för att få en tackling, och allt du egentligen ville göra var att gå hem och se på Hannah Montana. Så står man där och så hör man från läktaren där föräldrarna sitter: din jävla snorunge! Åk hem till Munkfors, ditt as! Ingen fara, jag vill bara spela hockey! Nej, det är saken att göra, så tyst med dig! Förlåt, det slutar inte meningen! Så nu står båda lagen på planen och båda lagen gråter, samtidigt som föräldrarna fortsätter: och du, din lilla jävla äckeldomare, det där är ju trippning för fasen! Har du inte pluggat tandutelsreglerna? Du är ju domaren! Jag ska trippa dig! Och domaren var ju för tusan också 12 år gammal, så nu börjar ju han också gråta. Så nu har du en domare som gråter samt en hel hockeyplan som gråter för att den ena föräldern åt upp den andra föräldern. Så jag blev en kulturtant istället och jobbade då med humor och film och YouTube. Dock är ju vi lika hemska i och med att vi får ju också folk att gråta och skrika, fast på Twitter, så vi skriker ju till varandra
på Twitter och skäller ut en 12-åring bland och då så den också börjar gråta. Så vi är ju inget bättre där. Men vi luktar inte svett i alla fall. Fast jag saknar hockey. Hade varit kul att börja igen. Där har du prenumerera-knappen. Och där är du förra videon. Jag tycker den där videon är kul. Kolla den. Nu vet jag inte vilken video det är, men ja. Den som är där. Ja. Det är kallt.